Ja, hej. Upp. Dagens lucka. Dagens trötta lucka. Dagens lucka här. Det lucka av dig. Det lucka av dig. Dagens lucka på så. Dagens lucka nummer 9 väl, nummer 9. Pitt loss nu. Ska loss nu. Skål bara så. Nej. En lucka. Där nummer 9. Där nummer 9. Där nummer 9. Så här nummer 9 här. Nummer 9 här. Lucka nummer 9 jag. Och goals. Se vad det är för färg. Goals och se vad det är för färg jag. Åh, rosa. Rosa. Rosa, rosa, rosa. Rosa, rosa, rosa. Vad är det för märke? Märke på mig. Färs. Färs, vad är det för sminkmärke? Ställer den här. Lady Gaga. Flyttar på Lady Gaga parfymen. Ställer den här så länge. Rosa. Det var dagens lucka. Nummer 9. Det var kul. Ja, det var det. Så kul. Busigt. Bus.